Vårbynätverket. Ett nätverk som vid den tiden ville Einar illa. Vårby var misstänkt att ha fått betalt från anonyma från Dalen för att misshandla Einar. Deras intentioner än idag är oklara. Enligt spekulationer så anses Havall ha varit närmare vänner med grabbarna från Vårby än Einar. Vilket ledde till att Havall använde sitt nära band med Einar för att lura ut honom till en fälla. Varför Havall gick med på detta är oklart, men rena spekulationer säger att Havall var skyldig grabbarna från Vårby och denna hjälp var ett sätt för att betala tillbaka.